Välj mellan att sitta upp, gärna med hörlurar, om du vill ha en mer närvarande och transformerande upplevelse. Eller lägg dig ner för vila och nedvärmning. Och det är helt okej om du somnar när du ligger ner. Ta en stund att hitta en position som känns bekväm för dig. Låt ögonen slutas och känn hur kroppen får landa. Följ rytmen i din andning, precis som den är. Och framför dig, kanske i fantasin, börjar ett mjukt moln att ta form. Ditt moln. Ett moln som är här bara för dig. Föreställ dig att du lägger dig ner i molnet och vilar. Så mjukt, så mysigt och så omslutande. Molnet kramar om dig och bär dig tryggt och bekvämt. Och långsamt börjar molnet lyfta dig uppåt, uppåt, stadigt och mjukt. Högre och högre. Om du vill kan du nu släppa taget om det som inte längre tjänar dig. Kanske en oro som tynger dig. Eller en tanke som inte leder någonstans. Eller en känsla som inte längre hör hemma hos dig. Eller alla dessa måsten och borden som belastar dig. Eller en tyngd som du burit alldeles för länge. Eller något helt annat som du själv vet att du är redo att släppa. Molnet absorberar det du släpper taget om och omvandlar det till rent vatten.
Ju mer du släpper taget om, desto lättare blir du. Och ju lättare du blir, desto högre upp bär molnet dig. Lugnt och tryggt. Molnet fortsätter att lyfta dig högre och högre. Bort från vardagens ljud och puls. Svävar uppåt. Kosmos. Tills allting omkring dig är stilla. Ett oändligt rum med glimrande stjärnor. Allting känns oändligt. Lugnt. Lätt. Och du känner dig helt närvarande här. Om du vill kan du nu föreställa dig ett vitt ljus i ditt hjärta. Ett ljus som stärker, helar, renar och skyddar dig. Låt ljuset stråla och lysa starkare och långsamt börja flöda genom dig. Först ut genom bröstet, vidare ut i axlarna, armarna och ända ner i händerna och fingertopparna. Låt ljuset fortsätta fylla magen, höfterna, låren, hela vägen förbi knäna och ner i underbenen, ända ut i fötterna och tårna. Och medan ljuset fyller kroppen neråt, omfamnar det också hela dig uppåt. Genom bröstet, halsen, upp i ansiktet och hela vägen ut i hjässan. Hela kroppen fylls och ljuset strålar nu genom varje cell, varje del av dig. Det fyller också molnet som bär dig och omsluter dig helt och fullt. Och nu tar ljuset bort alla gamla vanor
tankemönster och idéer som inte längre tjänar dig. Och ju mer du låter detta hända, desto mer utrymme skapas det inom dig. Känn hur detta utrymme öppnar sig inom dig. En kravlös frihet som nu finns i dig. Redo att fyllas av det som känns bäst för dig. Utrymme för ditt verkliga jag att ta plats. Utrymme för nya idéer, nya möjligheter, nya sätt att vara. Jag vet inte, men du kanske vet hur det känns att vara helt fri från det du inte längre behöver. Hur känns det att vara helt nöjd med dig själv, precis som du är? Kanske är det som att känna sig glad utan någon särskild anledning. Eller som att känna sig speciell bara genom att vara. Allt är som det ska vara. Allt inom dig är perfekt, precis som det är. Och kanske kan du bara vila här en stund i vetskapen om att du är perfekt, precis som du är. Och nu är det dags att långsamt börja återvända från kosmos tillbaka till kroppen och rummet där du befinner dig. Molnet bär dig mjukt nedåt, lugnt, och landar tryggt tillbaka där du började. Ljuset följer med dig hela vägen som en del av dig nu. Friheten, lättheten och stillheten följer med dig in i ditt liv. Andas in djupt och andas ut. När du känner dig redo kan du röra lite på fingrar och tår och långsamt
Öppna ögonen.